45% av alla som studerade svenska för invandrare, SFI, under 2021 hoppade av utbildningen, visar TV4 Nyheternas genomgång. Andelen avhoppare har gradvis ökat sedan 2015, då 37% av eleverna avbröt SFI. Skolverkets enhetschef Helene Myslek säger att myndigheten ser mycket allvarligt på trenden. Carolina Holm, rektor vid Hermods i Kista i Stockholm, menar att det saknas tydliga incitament att fullfölja kursen. En anmälningsavgift kunde vara en möjlig lösning, tycker hon. Det kanske skulle ge ett incitament till att fullfölja kursen när man har anmält sig och betalat.